Här är lite information om hur man jobbar med statistik i Yogura. Här har jag öppnat ett kalkylblad. Det har jag gjort genom att visa kalkylblad på det här sättet. Och jag har matat in mina mätvärden, som i det här fallet är bara lite heltal. Det kan alltså vara en rad med vilka mätvärden som helst. Det första jag gör är att markera dem. Och då markerar jag dem bara. Jag drar inte i den lilla fyrkanten där nere, för det är ingen formel jag ska fylla ut. Sen högerklicka. Väljer skapa. Nej, det gör jag inte alls det. Jag markerar dem. Klickar på knappen här. Envariabel analys. Skulle det visas något annat där så kan jag bara gå in i menyn och välja en variabel analys. Då frågar den, är det de här värdena som du vill analysera? Ja, det är det. Jag klickar på analysera. Och beroende lite på vad man har gjort då så kan det se lite olika ut. Typiskt så kan det se ut så här till en början. Man får ett histogram och inget annat. Vill man se två diagram så kan jag klicka på den lilla knappen där. Jag kan välja vilken typ av diagram jag vill ha. Kanske vill ha ett stolpdiagram istället. Och så kanske jag vill ha ett lådagram där uppe. Och så kan jag få min statistik då. Då klickar jag på den lilla knappen som ser ut som sigma x. Eller summa x. Jag får nästan alltid att det blir hoptryckt typsnitt här när jag visar det. Då kan man bara välja någonting annat här och sen gå tillbaka igen. Så kommer typsnittet att vara normalt. Här ser vi då att de data jag har. Det är 12 stycken. Medelvärdet är 5,6667 ungefär. Standardavvikelsen om detta är alla mina värden, det är 1,31. Men om det här bara är ett urval av många värden så är standardavvikelsen beräknad 1,37. Dividerar vi med ett mindre än talet. Än antalet 12 där. Så vi dividerar med 11 istället för beräkningen. Man kan räkna, man kan se vad summan av alla värden är och vad summan av alla värdenas kvadrater är. Och vi kan se det minsta värdet och det högsta värdet. Vi kan se medianen och vi kan se kvartilerna som alltså är medianerna av övre respektive undre halvan. Så här får man ut ganska mycket. Är det bara något enstaka värde man är intresserad av? Då kan man göra på lite olika sätt. Om man vill kan man ju ta de här markerade värdena, högklicka på dem och välj skapa lista. Så en lista som heter lista 1 som innehåller värdena. Och sen kan jag skriva till exempel medelvärde lista metall. Ja, det heter ju då lista 1. Och då får jag det. Och den blir döpt till någonting vad som helst. När man har skapat någonting precis så kan man om man vill skriva någonting direkt efter. Men det är när det är i geometrifönstret. Så skapar man en punkt och så vill man döpa om den direkt efter man har skapat den så kan man skriva namnet bara. Men här går det inte. Här får vi trycka högerklick och välj ge nytt namn. Och vi kan väl döpa medelvärdet till MV till exempel. Eller jag kan beräkna standardavvikelsen på samma sätt. Om jag inte vill skapa den här listan, lista 1, så behöver jag faktiskt inte göra det. Jag kan direkt gå och säga att jag vill ha talen som är A1 kolon A12.
Det där fungerar också som en lista. Det är ett område i kalkylbladet då, från A1 till A12. Då skriver man kolon emellan. Och då, för att slippa döpa om det, så kan jag hoppa till början av raden och bara skriva ett namn. Så det är lika med det där. Och så beräknar vi det. Vad kan jag mer göra? Vilka fler kommandon finns det? Ja, då kan man klicka på frågetecknet här. Får jag upp ett nytt område. Och då kan jag välja statistik. Och här finns alla kommandon som man kan välja när man håller på med statistik. Här ser vi att det finns ett kommando som heter median och klicka på det. Då ser jag att jag kan skriva median och listans namn, precis som förut. Jag kan också ha en lista med tal och en lista med frekvenser. Så den här typen av lite svårare uppgifter där man har frekvenstabeller går lätt att räkna ut i GeoGebra. Det är bara att stoppa in till exempel skonumren eller vad det nu är för något i listan med tal. Och sen så frekvenserna bredvid. Q1, Q3. Kvartilvärdena. Här borta har vi naturligtvis standardavvikelsen. Och nu är det standardavvikelsen eller standardavvikelsen för om det är ett urval. Så att jag ska dividera med ett mindre än antalet. Så här kan man hitta då alla. Och skulle man vilja veta mer om det här kommandot. Då kan man alltid klicka på visa online hjälp. Så kommer man till den engelska manualen som beskriver kommandot. Och det var allt för nu.